Tjena allihopa och välkomna till en helt ny video. Och idag tänkte vi faktiskt spela lite Grotopia. Så tänkte vi spela och försöka farma så mycket vi kan. Det här är våra nya farmserie. Så vi kör helt enkelt, vi kör. Vi kör på min break. Alltså jag har helt hyfsade grejer så vi kan börja med här nu i farmen. Jag har liksom så här lite displayblock, lite så här farmables. Så vi kan börja farma helt enkelt. Det här kommer då bli en liten farmvideo. Så att det kommer kanske bli lite tråkigt att se på farm. Men ni får helt enkelt likea videon och prenumerera. Så hoppar vi in här i farm-videon. Vi börjar med att farma lite pinballs. Kan hacka dem lite så. Ja, det var ju faktiskt hyfsat faktiskt. För man får ju lite gems och lite pinball seeds. Ja, det var hyfsat. Så vi tar det och så plantar vi dem. Då kör vi igen här. Ja, nu fick jag lägga ut en lite fel där. Ja, det får man ju göra ibland, du vet. Men den kan vi bara hacka. Så ja, det blir en seed. Det var nice. Och så tar vi de 3 sidorna också då. Tar vi dem. Plantar vi dem. Så kör vi lite mer. Och ni får självklart säga i kommentarerna om vi ska fortsätta göra Grotopia-videos eller inte. Så tar vi 3 stycken till där. Boom. Och nu ska vi se här. Vi har ju lite allt här. Vi kan ju köra lite Venus Skytraps. Jag tror vi har det. Eller vi kör lite mer pinball. Jag ser att jag har det. Så vi kan köra lite mer av det. Så det kör vi. Det kör vi lite mer av så. Tar vi 2 stycken pinball bomber seeds. Plantar vi dem och så kör vi lite mer farm. Så hackar vi det. Så tar vi en där. Det var inte så lyckat på den sista där. Men vi kan lägga ut lite fler seeds jag bara har här. Och så kör vi lite ice. Och det är ganska dyrt här så man vill ju helst ha lite seed. Det här kostar typ 10 per VL. Så det är väldigt dyrt. Så vi vill ha seed här. Vi vill se seed. Ja, ett seed, yes. Det är nice. Ett block, det är ändå hyfsat. Ett seed, eller en seed, vad man säger. 2 seeds och ett block här. Ja, det kan vara profit om man får 4 där. Och sen så har vi lite black rock wall. Och så att ni får gärna, om ni spelar Grotopia får ni gärna komma in på världen i Lornas break som ni ser där nere. Den världen kommer jag vara inne på då. När vi spelar så kan ni gärna så här donata, för vi kommer lägga ut en donate-box så snart som möjligt. För det gör våra YouTube-videos bättre helt enkelt. Så det är bara
bra om ni gör det. Okej, det där var verkligen inte värt att göra det med de där Blackrocksen. Men som ni ser här så har vi faktiskt 1300 gems där. Vi försöker få 2000 gems och sen kan vi göra till ett VL där. Så kan vi köpa ett VL på det i denna videon. Så blir det faktiskt lite nice. Här. Här lägger vi ut lite då. Så kör vi och börjar hacka dem. De här är 30 per VL, så vi vill ju ha typ runt 10 sid per varje 30 liksom. Och då har man ju gått plus och då kan vi sälja, så får vi VL helt enkelt. Oh, det ser bra ut där med seedsen. Ja, det ser väldigt bra ut här faktiskt. Vi kan kollekta allt typ. Ska vi se hur mycket vi har fått. Vi fick 9 seeds. Det var ganska bra faktiskt. Det var riktigt bra. Det var typ 9 seeds utav 27 box. Så att det blev ju typ så här 10 nu. Så ja, det var ju faktiskt hyfsat. Man kan ju gå plus på det så att. Så det är ju riktigt nice. Ja, det blev faktiskt 12 seeds. Och så fick vi lite blocks tillbaka här också så vi kan lägga ut. Så. Börjar vi hacka. Så kan vi öppna lite winter gifts för att jag har en winter gift här. Vi kan öppna det nu. Vi fick en hothead. Den var inte så bra. Vi kan trasha den. Eller om ni vill så kan vi göra giveaway och sånt sen så jag kan spara lite grejer. Så fick vi en Terek-bot. Där kan ni också få en giveaway. Så bara gå in och gå in på Elonas break och så kanske ni lägger något så här i donateboxen om ni har Grotopia. Så kan ni lägga något i donateboxen så helt enkelt så hookar jag er upp så får ni lite grejer. Ni kanske får så här VL och sånt så gör vi lite giveaways på Giveaways World och sånt. Så bara stay active liksom. Tar vi och kollektar allt det här. Det blev så mycket som 18 seeds så länge. Och 1443 gems har vi så att det är hyfsat gems där också. 500 kvar gems där då så får vi ett VL. Ja, det är bra. Det ser riktigt bra ut faktiskt. Det är så här 1500 gems och sen så blir det 23 seeds utav alla seeds då. Så det är riktigt nice. Så yes. Det ser bara bra ut. ...27 seeds och 1504 där. Ska se om vi har något mer som kan ge så här lite mera gems och så. Ska se om vi har det. Ska se. Ja, vi har ju faktiskt Venus tror jag vi har där uppe någonstans här. Vi har Venus här någonstans. Ja, där har vi lite Venus Skytrap. Det kan vi köra på. De är ganska mycket så att det kör vi på.
Vi tar här. Ja, de är ganska mycket faktiskt. Så att vi kör på dessa istället. Ska vi se. Reach the night. Ge oss games och seeds, ge oss games och seeds, ge oss games och seeds. Sådär. Nu lägger vi ut ganska mycket. Bara spam lägger ut. Spam lägger ut, spam lägger ut. Spam lägger ut, spam lägger ut. Spam lägger ut så. Sen tar vi och börjar hacka. Så tar vi alla dessa gems och sånt. Okej, det alltså nu måste vi verkligen få lite gems. Känner jag. Så det är nice att vi får lite så här games och sånt. Vi ska försöka, målet med den där videon är att vi ska försöka få ett VL. Och när vi har fått ett VL så får vi säga hejdå liksom. Och det är ju ganska snart. Det ser väldigt bra ut här. För ett VL kostar liksom 2000 och jag har 1670 där. I games. Tar vi lite så här. Och sen så kan vi ta lite mer här. Puff. Vi har så mycket som 1800 här snart. Ser det ut som. Det ser riktigt bra ut faktiskt. Vi behöver typ lägga ut resten här av mina Venus. Så tror jag att det kan vara slutet på denna videon om kanske 2 minuter, är inte ens det. För jag kommer ju klippa lite sen och så att det kan bli en lång video. Så jag kan faktiskt bli det. Så det är riktigt nice. Alltså. Där har vi ganska mycket games. Vi har så mycket som 884 här. 1884 såklart med det. Ska vi se. Vi är väldigt nära här ett VL nu.
Så ja, vi är väldigt, väldigt nära. Okej. Snart ett VL. Har vi ett VL nu här? Nej, snart. Nu kan det nog vara ett VL här. Och det är så mycket som ett VL faktiskt. Så nu köper vi detta VLet och sen så stänger vi av här för videon. Boom! Där har vi då ett VL. Så att, tack så mycket för att ni kollade. Och så syns vi helt enkelt i nästa video. Bye!